god morgon och god kväll och god natt och vad det nu är när ni tittar på det här. Alltså ni kanske undrar vilka vi är om det är så att ni är första gången ni tittar in här, så kan jag väl bara berätta att vi är två helt väldigt vanliga människor, lever ett väldigt vanligt liv och vi är fritidsforskare båda två. Alltså vi går inte till något vanligt jobb längre, utan vi fyller våran fritid med det vi tycker om och lite extra att göra nu när vi har all tid i världen. En sak som vi har fortsatt med fast vi har klivit av våra vanliga jobb, det är att vi tycker om att resa. Och vi reser alltså i våran VW-buss. Inte den största, men enligt min man den bästa. Och jag tycker också den är jättefin. Vi har haft 2 bussar sen han och jag träffades. Och den här sista, den har vi haft i 1 år nu. Klar sen vi byggde den. Alltså om ni skulle vilja titta på lite andra filmer som vi har gjort tidigare, så gör det. Det finns spellistor om ni går till första sidan. Och bland annat så har jag gjort en serie på videos från våran absoluta drömresa vi gjorde till Afrika. Och där kan ni se och få vara med lite olika upplevelser som vi gjorde under det året vi var ute och reste. Och i spellistan så heter den, tror jag, att det var Afrika, vår drömresa. Ja, men det är lite om oss. Så det är inga jättestora grejer sådär som händer egentligen, utan det är ett vanligt liv, men ett liv där vi tycker om att resa. Ja, men till den här filmen då, den är alltså 3:e filmen på våran norrutresa vi har gjort i sommar. Och här kommer vi alltså då till Arvidsjaur och vi besöker Lappstaden. Och vi berättar lite grann där om den och visar lite film. Och sen besöker vi ett ställe till som är liksom lite kopplat till den här platsen. Upptäckte vi när vi kom dit. Och den är lite extra spännande tycker jag. Men häng med så får ni se, för det är faktiskt en upplevelse som jag hoppas att vi kan inspirera er också att åka till. Ja, men det handlar den här filmen om, så att nog pratat om detta, så säger jag väl bara, ja, vi går väl in då och så gör vi resten av filmen klar. Så häng med oss! Ja, nu är vi i Arvidsjaur i Lappstaden som består utav Hebren och en massa olika hus som man har samlat på ett ställe. Det här är alltså en plats som inte används liksom dagligen, utan det används vid 2 olika högtider, men det kom till redan på slutet på 1600-talet och det var hit man åkte då när det var samling och när man skulle till kyrkan bland annat. För det ska också ligga en kyrka här. Det har alltså funnits 71 kyrkstäder i Sverige och där de flesta har legat i Norrland. Men idag så finns det bara 16 stycken kvar. Och jag har säkert varit på fler än den här. Den jag vet jag har varit i, det är Gammelstad i Luleå. Jag vet inte om jag sa det, men de flesta ligger alltså i Norrbotten och Västerbotten. Och det gjorde att det fanns tingshus här och det fanns fogdestuga och det fanns gästgiveri. Så det var liksom en samlingspunkt
David kommenterade att hänglåset sitter fel. Precis som han sa hos min syster. Hänglåset ska vara satt så att den där fliken som man hakar över kroken, den ska ju ligga över spikarna, skruvarna. Ja. Så att man inte kan ta bort det, för det där är ju ingen konst att öppna. Så nu har vi ju lärt oss någonting. Jag undrar vad det är inne i dem. De kan elda. Du ser ju att det är gångjärn där uppe på taket. Så det vickar man väl upp då så man kan ha eld där. De har speciella där. Alltså, Kommer du upp? nej, jag vill inte gå upp. Det är klart jag kan gå upp, men det är ju så, man får gå så här kanske. Ja. Nej, men det var något som han gjorde. Han som byggde timrat. Han la ju näver så här. Varför gjorde man det? Ja, men det håller sig länge Ja. utan att ruttna. Man har byggt upp dem också så att de står inte direkt på backen, själva huset. Eller häbbret. Jag kan tänka mig att här är det fest när man träffs. Det är som ett jätteläger eller konferens eller vad man ska kalla det. Häftigt. Och mitt i allt så växer det blå klockor. Jag undrar om det är våran gris det där. Så ett 30-tal kåtor och ett 50-tal häbbren här på den här platsen. Ja, det var kul att se. En av alla dessa kyrkstäder som finns. Nu ska vi återgå till det mer jordnära och mer praktiska. Nu måste vi diska efter middagen vi har haft innan vi fortsätter. Och vi har ju liksom våra rutiner redan. David diskar och jag torkar. Det har bara blivit så, David, eller hur? Ja, men Det funkar ju. är bra. Ingen av oss klagar, än i alla fall. Nej. Så han brukar stå ute så här och jag sitter inne. Jag tar Och då kan jag ställa den rena disken på bordet och så sen in i skåpen. Det funkar superbra. så. Det är så här att vi vill visa att vi kan diska och snåla lite. För att David har en bror som tycker att han har sett tendenser till att vi kanske använder lite för mycket vatten. Så vi hoppas att han kanske ser på det här nu. Så, Men han ser ju inte hur mycket jag har tagit. nej, han gör inte det. Men jag har inte tagit så mycket, Björn. Det går inte in mer än 5 liter i den här byttan. Men det har Ja, inte fyllt den. nej, det har du inte. Jag kanske använder, men i 1 liter var också lite för mycket enligt honom. Så att, Men får säga att det är bra. han får väl vara bäst på det då. Fast vi ändå vill försöka. Men vi har i alla fall en bra arbetsfördelning.
känns det som. Jag som är yngre, jag får sitta och torka disken. Och David får stå ute i friska luften. När vi har diskat nu så ska vi åka vidare upp mot Gällivare. Men jag tror att vi kommer att stanna på ett ställe efter vägen som jag har faktiskt hittat på internet. En sevärdhet som verkar faktiskt lite kul. Så det kan hända att vi stannar till där först. Ni vet, när man är i Norrland nu så är det ju ljust dygnet runt. Så att när man ska sova, det är svårt. Och när man då får sova, som i natt, då kunde jag inte sova. Men som sagt, vi är ju lediga. Och då gör det inte så mycket om det tar lite tid och om man kanske sover lite dåligt. Jag vet inte. Men vi brukar ju sova jättebra. Men någon gång så ska det väl vara lite... Ja. Så. Jag vet inte om det var det här att det var så ljust. Nej, men det är vi ju van. Ja, egentligen är vi ju det. Jag kanske hade druckit lite för mycket kaffe, vet du. Ja. Sent. Det är inte bra. Så kan det vara. Så, men nu är vi snart klara. Det är bara det sista kvar här. Sen så ska vi åka vidare. Nu har vi åkt en bit från Arvidsjaur E45 och svängt av nu och vi ska besöka något som heter Grodkällan. Vi får se vad det är och ni ska också få se vad det är. Något märkligt fenomen som finns här ute på en myr. Grodkällan. Och så ska vi åka någon kilometer till, tror jag det är. Nu är vi framme. Ja, 600 meter så ska vi vara på denna mystiska plats. Kan ju vara lite myggigt här. Man skulle kanske ha smort in sig. Det gjorde vi inte. Men det är ju inte så långt. Lite bonus här. Vi ser lite hjortron. Men det är nog inte så många. Men det är kart bara. Verkar det som. Vi får blunda för hjortronen. För det är så blött här så att det går inte gå bredvid de här spängerna. Spångarna säger David, men hjälp mig, visst säger man spänger? Vad säger ni? Plankor? Ja, det är det ju. Men själva fenomenet är ju uppbyggt av plankor. Ja, jag vet inte. Det är alldeles vindstilla så man hör lite, ser lite mygg. David går fort så myggen inte ska hinna ifatt han. Nu kommer vi ut på själva myren. Och nu möter vi en. Och det finns inga mötesplatser. Men kom igen Kiko, vad då mötesplatser? Vi ska nog klara det ändå. Jag pratar som om jag aldrig varit ute och gått för.
Nu tror jag vi närmar oss. Jag ser vindskydd där framme. Grodkällan på Slängmyren. Kallkällan är så kallad artesisk eller kokande källa där vattnet har mycket högt tryck. Genom det klara vattnet kan man se hur det bubblar från botten där vattnet tränger upp. Det mest slående med källan är dock den säregna turkosa färgen som kontrasterar skarpt mot den omgivande myren. Färgen kan bland annat bero på flytande lerpartiklar, reflekterade gröna och blå ljuset i vattnet, men även ljusgröna trådiga alger kan bidra. Det svenska namnet är en översättning av det äldre samiska namnet som betyder just grodkällan. Namnet tros ha kommit från att grodor övervintrade i källan, vilket samerna såg när de rastade vid källan förr i tiden på sin väg mot Arvidsjaur. Jag läste någonstans att den skulle vara tre meter djup ungefär. Och att det är alltså kallkällvatten, det är alltså drickbart vatten. Det är en liten till vänster om också. Och här, kolla! Det bubblar upp lite på olika ställen, alltså nu kommer det där också. Alltså jag sa Trollbäcken, men det heter ju Grodkällan, men det känns som ett trolleri. Så fantastiskt! Det här kan vi verkligen rekommendera att titta. Och kanske göra som inte vi gjorde, man kan ta med sig fika hit också om man vill och sitta. Det är lite mygg och så, men helt okej. Alltså mitt ute på myren. Så här ser det ut omkring. Hela vägen. Ja, nu ska vi gå tillbaka till bilen och vi tänker att vi avslutar filmen här. Hoppas att ni har tyckt om att se det här och att ni har tyckt att det var lika fantastiskt som vi gjorde. Åk hit om ni har vägen förbi. Det är faktiskt en häftig upplevelse. Men glöm inte fikat. Det är mysigt att sitta där och fika och bara njuta. Har ni tyckt om den här filmen så ge oss gärna en tumme upp. Och som sagt, svara någonting i kommentarerna på alla de frågor som jag har ställt också. Så tycker vi det är extra kul. Nu är vi framme igen.
Och ni ser att även om det var en grusväg så har den här bilen bredvid oss åkt hit också med sin plåtis. Så det är helt möjligt. Okej. Tack för denna upplevelse. Den var fin. Ja. Fantastiskt fin. Nu skyndar vi oss in här. Jättetack för att ni har tittat och vi hoppas att ni hänger med oss till nästa film också. Men ha det så bra och ha en fin dag. Hej då!